varslar ju lite grann att vi skulle försöka ta fram slutspelskänslan. Ja, en tydlig signal. Rakt till back. Wallgren ner och smyger med kaptenskvinnan ute på kanten. Han släpper ner den ut. Så hittar vi Hasselström bakom kassen. Bågar in och så sätter han här rätt in i första krysset. Ja, så kan man göra om man smyger runt. Daniel Nordlund. Bra kasse. Han är hyfsad form. Han hängde mot några mot Granlund i förra matchen och fortsätter sitt sköna målstim. Ja du Christian, det är... Vi ser reprisen, det är ganska tafatt anfallsspel. Han lägger ner en Hasselström och så löper han där och så går han ner på knä och sen så precis när han reser sig upp och flyttar med, då är det hål. En tyst publik, en tydlig och rak 2-2-1. Ajo försöker, Rickard Eriksson snabb spelvändning in mot Kongsdal och så syr ingen mål! Ja du, den där 2-2-1, den kan vara fasligt effektiv där. Snyggt. Ja, det är ett bra försvarsspel som baddar för en bra kontring. Och så är det Kongstad som är på bortre, eller Kalander som hittar Kongstad, kommer inte ihåg. Ja, det var Kongstad som smyger upp på bortre. Vi ser klarat 2-2-1. Ja, felaktigt beslut. Han stod där. Rickard Eriksson tittar upp och så springer han på bortre och så backar han passning mellan benen och så är han bara där och petar in den. Ja. Jättesnyggt. Och vi har faktiskt 0-2 fördel Varberg och hela Varbergklacken står upp och jublar alla fyra. Det är bra träning för Falun det här. Sådana här lag de kommer att möta. Stenmark. In i mitten, vilken passning och Rickard lägger bort och så har vi 3-0! Wake up, säger jag. Och det är återigen Faluns första formation som blir brutalt bortspelad. Ja, jag vet inte riktigt vad Adriansson tar vägen som har centerpositionen där. För Rickard Eriksson står ju mitt i slottet. Det är en bra passning in av Stenmark också. Rickard Eriksson är iskall och sen håller i den. Så att det är två spelare som sätter sig ner i täck här. Rätt in i slottet till Rickard Eriksson och så lägger han ut den till Kongstad. Och det är ju absolut sopremt. Mm. Tidningen vinner Varberg också. Och Larsson bara trycker ner Hasselström. Och sen kommer Backby och så skott utifrån och så Chia Hajo. Ja. Man är aldrig så sårbar som när man precis har gjort mål brukar man säga. Och vad tog det? 11 sekunder. Ja, jag tycker det hela målet är Johannes Larssons mål. För han vinner ju ett antal dueller här på kanten och domaren. Alltså, låt spelet spela gå och det är... Han bäddar ju för hela det där målet, måste jag säga. Otroligt bra av Johannes Larsson som faktiskt visar någonting som vi inte sett så mycket av hittills från Falun, tycker jag. Ja, du menar jävlar namma. Ja. Ja. Och de stannar faktiskt kvar efter det där bytet. Och man brukar säga att man byter på mål, men det gäller väl att behålla den här goda känslan också. Där ser vi målskytten i närbild. Nummer 97 i Falun, landslagsmeriterad Chia Hajo. Inte där i slottet istället för att spela runt. Det är ju Varberg väldigt nöjda med. Enström, Holmgren och mål. Ganska signifikant för att det behöver inte vara så mycket svårare egentligen. Det här är ett skott långt utifrån kanten. Och så har de Holmgren framför kassen som petar på returerna. En Thomas Holmgren som har haft en ganska måltorkad säsong kan vi konstatera. Men han är tuff. När det gäller, han är en av de få som står inne vid Segalante Karlsson, laddar sin bössa och han står till på studsen rätt ut på volley och dunkar ner den i backen. Det var rena pingiserven det här. Svagt byte också av Varberg måste jag säga, för de sticker tre gubbar när Emil Johansson springer och hämtar bollen vid Faluns bås. Mm, och det är Sebastian Bodemalm som står och tittar på vad Galante Karlsson ska hitta på istället. Sandqvist. Ja, det är ju en kille som aldrig ger sig i närkampen och det är Johannes Larsson. Frislagsläge och så kommer Emil Johansson, skjuter i mål! Och Galante Karlström har presenterat sig i assistprotokollet en gång till och det är ju målen han vill göra. För han bryr sig inte så mycket i poängligan. Nej. Han vill ju vinna skytteligan, det har han i och för sig gjort. Men han bidrar med en så kallad Galante-patentare. Det brukar vara han och Enström som gör den där. Han petar bara igång lite lätt och så är det Emil den här gången som rundar muren och lägger in den och det ser väl lite väl billigt ut. Så det mest spännande är att den här varianten har man ju sett. Om man tittar på Falun så har man ju sett den här varianten. Jag vet inte hur många gånger. Tycker att det är lite... Ja, det ser
lite svagt i Varberg. Ja, vi sa ju åt Falun att vakna. Varberg, det är dags att vakna nu. Så att det svänger innebandy. Mm. Och passar med, lägger jättefin passning in i mitten och så kommer Palmenos och snabb spelvändning. Simon Cedersson trycker sig förbi Kalander och så har vi en avvaktande utvisning som verkställs direkt. Otroligt smart av Cederström. Otroligt smart. Nästan en liten hockeyinbrytning som han gör och får med sig en tvåa, faktiskt en straff också. Mm. Kalander protesterar inte. Nej, han trycker ju ner honom precis när han ska, vi ser när han precis ska lägga över bollen för att skjuta där, så blir han nedtryckt bakifrån och ja, lite onödigt kanske. Det var länge sedan jag såg någon. Det var någon straff sist här som han kom fram och inte fick riktigt träff, men brukar han göra sin vanliga dragning så brukar det se ganska enkelt ut. Frågan är, hur påläst är Tobias Jämsan? Vi får snart se. Galante. Backhand. Smyger framåt. Bra skott. Kommer. Bra följsamt utav Tobias Jämsand. Han följer med, läser det. Jag trodde faktiskt att han skulle lägga tillbaka den en gång till och lägga den på backhand, vilket brukar vara vanligt. Han ser inte, det kanske vore intressant. Valgens såg att det fanns ett läge där, men tyvärr så såg han inte att det inte var någon spelare där. Faller med bollen, Egerbrandt. Andra formationen inne. Och vilket skott! Blåberg bara trycker till och smackar upp den i krysset över vänstra axeln på, ja, det var så, vad var det du sa första? Ja, ur ingenting. Nej, och han har ju ett bra skott och han skjuter otroligt mycket också på match. Men där blir ett hopslag tror jag med Alexander Egerbrandt, så klubban går ju av, så det blir lite sen projektils. Egerbrandt där med bollen. Lägger han ner den, vänder runt, tappar han där och sen så drar han till och sen så ett bra avslut. Ja, klubban går i två bitar och så hamnar bollen där den hamnar. Så att, men de gills de med. Återigen vinner Varberg boll. Pricken där det står sport på. Och så, oj! Oh, Galante Karlsson skjuter stolpe ut bak, rakt i ryggen och Larsson fick smaka metall. Och jag tror inte han gillar den tandställningen. Lite väl grov. Ja. Han kliver snett, Larsson tappar balansen och sen så springer han rätt in i honom. Så. Gren. Emil Johansson. I mål! Och då kan ju Galante Karlström kalla sig för hattrick i pass. Han som så gärna vill göra mål. Såg inte otagbar ut. Nej, men det kom nog ganska oväntat. Ja, han har ju en förmåga att skjuta lite oväntat också. Men han fick rapp. Det är ingen lång slutartid på hans skott. Nej. Det är, ja, du ser inte ens kameran hänger med. Se, passet kommer ner. Emil Johansson smyger upp där. Kalander går åt ena sidan. Han tar ett steg dit och sen så går den precis, ja, den går precis där i den här höjden, ja. Man inte riktigt kommer åt med näven. Så att han var nog inte beredd där, Järnsam. Där Nordlund och Karlgren. Larsson in i mitten och mål. Chia Hayo gör faktiskt sitt andra mål i matchen och det var länge sedan. Ja, bra utmanat av Johannes Larsson som lägger den på backen och går förbi och sen lägger tillbaka till Chia Hayo som kommer första ytan. Och återigen så måste vi konstatera, vi ser reprisen här, att vad beror det hela på? Jo, det är Johannes Larsson med sin enorma vilja. Det är ju inte klass, det där är vilja. Och vilja står ju klass, det vet du ju. Sen är det bra att Chia kommer på rätt sida. Det gör också den här situationen gynnsam för Falun. Och han funderar inte speciellt mycket, utan han är målmässigt i alla fall. Och leder då med 5-4. Och då har vi spelat lite drygt 17 minuter utav period nummer 2. Och samtidigt som jag säger det så, ja, då kan vi ju dra en gammal floskel som vi drog i första perioden. Man är aldrig så sårbar som man är precis efter man har gjort mål. Och det är ju precis det som händer här. En Palmén som slarvar rejält på mittplan där. Har ett jättebra läge att lägga hem till vakt, men väljer att titta framåt och tror att, och då snor han bollen. Och så tappar han bort den där och sen så smyger han upp det Blåberg och så drar han till direkt bara. Rappskott. Ja. Och sen
Cederström. Och så får han inte till det här igen. Stenmark ut på kanten. Rickard springer in i Holmgren. Larsson, och i mål! Ja, snackar vi matchvinnare, va? Vi snackar killen som drar igång det hela. Ska det vara han som avslutar det hela? Han avslutar det här målet i alla fall, men är det han som avslutar matchen? För andra gången idag så är hemmalaget i enmålsledning. Den här gången är det Vilje och krutpaketet Johannes Larsson som han drar till. Varför fundera så mycket? Ja. Och Varberg har ett jätteläge precis innan. Rickard Eriksson får inte förbi bollen på mitt plan. Då hade det varit en 2-1 i den situationen. Han springer i Thomas Eriksson och så Holmgren menar, så snor han bollen och sen så skjuter han i axelhöjd. Ja. Otroligt viktigt oavsett åt vilket håll det går. Ja. Hasselström. Mindre lyckat väggspel. Och så spelar matchens lirare nummer 33, Johannes Larsson, fram. Han som vi pratade med här i pausen, Simon Cederström, som har letat efter den där känslan. Och där sitter den väl. Ja. Ja, det kan vara matchen det här. Men vi ska inte ropa hej. Varberg slarva lite, de försöker göra någon variant när de ska få upp bollen, men det lyckas inte. Det fastnar i målburen, så är Hallén där och fiskar upp den och hittar Larsson som inte skjuter utan är iskall och faktiskt håller i, vilket gör att Cederström får en liten yta och tar den. Och det är inte långt borta att Järnsand faktiskt hinner dit. Vi ser reprisen här där han försöker att, han väggar jättedåligt och sen så backar han ut det, Simon Cederström. Föredömligt, och det är bara centimetrar ifrån benskyddet till slutspelet. Och klockan tickar ner. Wallgren. Och de ger sig inte, Varberg. De kör all in ända tills klockan står på 19.59 och tuggar över till 0-0. Och det kan man väl säga, det är ju en jättesnygg sorti ur årets SSL utav Varberg. En utav giganterna i svensk innebandy.